feta franciskor som svettas om fötterna. Då trampar duvor som sedan ska jäsas till vin. Transpirationen viktig är, ty den ger fin bordé. Våker fampas följer med, men vad gör väl det? Var? Vi vill ha vin, vill ha vin, vill ha mera vin. Även om följderna blir att vi mår lilla fin. Transpirationen, na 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 na, men vin, mera vin. Sweden!